Jag heter Sandra. Jag är audionom och doktorand. Jag jobbar här på sjukhuset i Lund. Jag visste inte vad en audionom var för någonting från början. Och jag velade ganska mycket mellan huruvida jag ville läsa ett vårdprogram eller om jag ville läsa fysik. Och så av en händelse så pratade jag med en kompis som pluggade just till audionom. Och så sa hon, men det låter ju som att du ska prova det här, det som jag gör. Och på den vägen så var det. Jag skulle inte säga att intresse för ljud är nödvändigt egentligen. Sen är det väldigt många som kommer in på audionombanan av den anledningen. Det är många musiker och så som också är audionomer. Sen är ju ljud häftigt. Så. Och det inser man, om inte annat, när man börjar plugga. Jag skulle säga att en audionom gör väldigt många olika saker. Det är ju en väldig blandning mellan medicin, teknik, pedagogik, beteendevetenskap i någon mån. Men det grundläggande är ju att vi jobbar med hörsel. Och vi diagnostiserar hörselskador. Och sen så jobbar vi med rehabilitering av de hörselskadorna. Alla ljud består ju av massor av olika frekvenser. Man brukar säga att människan hör mellan 20 och 20 000 hertz. Och tal ligger mellan 125 hertz och 8 000 hertz. Och beroende på vilken typ av hörselnedsättning du har så kan det vara olika av de här frekvenserna som är påverkade. Så pratar vi om åldersnedsättning, då är det oftast de ljusare tonerna, de högre frekvenserna som blir svåra att höra. Idag så har vi ju då små smarta apparater som vi kan berätta att den här patienten hör dåligt på de här specifika ljuden eller de här specifika frekvenserna. Och så behöver vi inte förstärka en massa på de andra frekvenserna där patienten kanske hör bra. Grunden till mycket rehabilitering är ofta hörapparater, men det behövs ganska mycket annat runt omkring. Jag skulle säga att kommunikationsstrategier är nästan lika viktigt som en hörapparat. Både som man själv som hörselskadad behöver tänka på, men också som alla ens anhöriga och närstående behöver tänka på. Det är jättehäftigt att få träffa patienter som upplever att de hör dåligt, de har börjat isolera sig och sen så får de sina hörapparater, de får sina kommunikationsstrategier och sen så kan de komma och säga jag var och fikade med min kompis eller så, jag har börjat ta mig ut i världen igen. Och det är väldigt häftigt att kunna vara med och göra skillnad för så många människor. Prova. Läs på. Kontakta en audionom. Ja, men verkligen att så att grotta ner sig och läsa lite och få förståelse för att det är inte bara hörapparater utan det är väldigt mycket mer.